Ska jag äta upp din oliv? Åh jävlar. Aj, aj, aj. Var inte så jävla däckad. Din kul. Ge mig. Nej, jag tänker inte ge dig. Ge mig. Någonting. Nej. Ska jag byta dig? Nej. Coolt, okej. Jag vill inte byta kuken som upp igen. Fan, det blir. Nej, det var skitgott. Smaka sarsaparil. Ja, Gameboy. Kan du säga sarsaparil? Sarsaparil.